Okej, vi är i Tarena Market och jag har Elias med mig i samtalet. Och inte nog med det så har ju Tarena Market här på undervåningen en liten IKEA-del som han ska ta och sälja möbler från. Eller ja, majoriteten item frames där det finns liksom möbler i. Så till exempel den här tvn eller till exempel det här kylskåpet som ligger här någonstans där. Och jag och Elias Adam hade en tanke om att eftersom vi är kartläggarna AB så hade vi kunnat producera såna här möbler själva och gjort dem så bra vi kan. De här möblerna som Smurra har gjort, no offense, är väldigt lätta att göra. Alltså, de här kartorna är praktiskt taget bara ja, några streck av block. Liksom. Och det samma sak med tvn, det är också en väldigt simpel tv för att demandet för att ha en tv fanns, men det var ingen som orkade göra det, så Smurra tog sig an liksom och bara ja, bygga en simpel tv för att täcka de needsen liksom. Men nu när kartläggarna AB har kommit ut och vi gör lite mer imponerande kartor så tänkte vi ta och bygga en ugn, eller det, vi har redan designat en ugn. Jag har tagit och designat en ugn och Adam har skaffat materialet och Elias håller på att bygga den just nu. Så den ska in i det här lilla demoköket här som vi har låtit Matilda bygga. Och ja, vi ska till kontoret och kolla på den ugnen nu när den precis håller på att bli klar. Ska vi se, Elias, om du har gjort ett bra jobb. Ja. Här är den. Så jag ser att du håller på att lägga ut block där just nu. Så här ser kartan ut just nu. Så det här, den ser riktigt bra ut. Jag ska testa att plocka bort den här bredvid här. Se hur mycket. Åh, det förstör fan inte så mycket du. Det gör inte det. Nej. För att den sidan, jag tänkte att det var ett mörkare träslag. Det är ett ljust träslag. Jaha. Så den ja, gör då faktiskt inte jättemycket. Så plattorna på borden då också var, bli helt okej. Okay. För vi har inte bara gjort den här. Det här är den enda som har blivit, eller håller på att bli uppbyggd just nu. Men vi har, eller jag har designat plattorna också så att de ska komma på nästa tavla här. Och jag kan ta och visa dem via en bild sätt. Okej, okay, så här har vi plattorna istället. Och just nu Windows här grejer ju lite dålig med pixel art, men ja, ni får en idé över vad det är. Så det finns en liten ventil, säger man så, en fläktgrej här uppe, vilka jag inte ens visste fanns på spisar faktiskt, att det fanns liksom i plattan. Jag har alltid tänkt att de är alltid ovanför. Så ser den ut i alla fall. Så det kommer se grymt ut med det köket där när vi har dragit ut alla möbler. Vi har spisen, vi har ugnen, vi kommer ha säkert mikro, kanske våra egna kylskåp och liksom. Vi har också snackat om bestick och sånt. Matilda kom på en bra idé att eftersom det är en hel fyrkant så kan man ha att det är som en duk. Hela fyrkanten. Så en röd duk. Och sen har man besticken och tallriken på. Så att det ser ut som att man har dukat upp det liksom. Och då får jag alla varsin liten duk. Och det finns ju sådana liksom, ja, i verkligheten också. Så att det hade varit jävligt coolt att kunna utnyttja det på något sätt. Så man kunde se på det och se ut som en riktig helig middag typ, eller någonting så här. Alltså det kommer vara kul. Så jag ska ta klona den här kartan här och ta och lägga den i Targenia och se hur det ser ut. Okej, okay, här kan vi se det. Elias blev precis klar med kartan också. Så det är perfekt. Se hur jävla bra ut som helst. Så jag var jätteorolig över att den här kanten som syns på item frames skulle förstöra allting. Men jag tycker att även alltså på sidan så här så ser det ändå bra ut. Alltså den, jag tycker inte den förstör någonting. Om någonting ger den nästan alltså lite färg i en annars ganska liksom svartvit bild. Och sen kommer plattorna vara här på också. De kommer ju sticka upp lika mycket som den här mattan gör. Så det kommer ju vara en liten kant här. Och det är den vi får hoppas att den inte är för farlig. Och med tanke på hur den här ser ut nu så tror jag inte vi behöver oroa så himla mycket för det. Ja, så jag är inne i Realmen och jag har märkt ett stort problem. Eller rätt sagt, Adam märkte problemet först. Han försökte skicka ett brev med sin brevlåda. Och när han klickade på knappen så hände inte någonting. Så jag gick in på Realmen, kollade in det och hittade att det är den här. Whoops. Hur fan tappade jag grejen där? Jag höll inte ens på space. Ja, i alla fall. Jag gick in här i alla fall och upptäckte att det är den här lilla kopplingen. Så jag gjorde en variant här nere som är på det här sättet. Och om ni ser den här kopplingen och ni kan redstone så vet ni att comparators, de drar bara vidare signalen ifall de är på det här sättet. Samma signal som var innan. Så man brukar göra en sån här grej genom att bara starta den. Och genom att ha en redstone här och två på den här sidan så kommer den draina signalen långsamt för att den plockar bort en redstone
liksom styrka på signalen när det är två stycken. Men är det en så är den, går den samma in, samma ut. Vilket betyder att den går in här, den går samma igenom, samma här. Förlorar en, går in i nästa, samma på den här. Och eftersom det är ett block så är det inte en redstone. Så den kan inte förlora signal, så den går vidare till den här istället. Och så samma sak igen hela tiden. Och det gör att den förlorar signalen långsamt på det här sättet. I detta fallet ska den göra exakt samma sak för att redstone istället för att gå liksom, ja, bara rakt här, så går den bara upp på ett block istället. Och den ska plocka från blocket. Men det är inte fallet. Så jag tror att det här är en bugg som har skett med tanke på att den här nya teknologin här, oh by the way, 1.6 som har kommit ut, kanske jag borde nämnt först. I alla fall. Och jag tror att den här svängen här är det som powerar blocket. Så jag tror inte den har någonting med det att göra. Men om jag plockar bort den så kommer ju den powera Marcus, what gives? Det är bara för att den här har ju nu svängt sig. Nu powerar den det blocket istället. Så går ett redstone liksom en redstone signal in i det blocket, då powerar den det blocket. Men om den går snett så här, innan har den bara inte brytt sig om det och gått upp på blocket och sen powerat den in i blocket istället. Nu powerar den här svängen faktiskt det riktiga blocket. Och jag har gjort en liten test här för att bevisa detta. I den här så har vi en lampa som skulle tändas ifall vi gick rakt in i det här blocket med redstone. Vi har dragit facklan till långt bort för att inte nå det här blocket. Om vi går in i F3 så ser vi att det är power 0 i den där. Den här lampan ska inte vara tänd för vi har inte powerat blocket. Vad är det som powerar blocket? Den här svängen. Så den här svängen in i blocket här är det enda som avgör att den här lampan är tänd. Och det här är en ganska vanlig koppling. Så som tur är har det inte förstört brevrouten. Men det har förstört varenda brevlåda i Noretia. Och om jag ska behöva tänka runt detta så kommer det bli jävligt krångligt. Speciellt när jag är ganska säker på att det kommer komma en uppdatering. För att alla som håller på med redstone kommer förmodligen märka detta och klaga på det tillräckligt snabbt. Och så kommer det komma ut en hotfix. Och vid det laget så kommer alla brevlådor vara paja igen ifall jag tar fixa det. Så, fast, eller nej, egentligen inte. Jag kom på en lösning som var att du kan sätta två block där sätt och gör så. Då fungerar det bara för att då blir det inget, då blir det ingen sväng. Och sure, du kan göra det på den här, ta bort den och sätta en sån där istället. Men då nuddar den där och det pajar alla signalen ändå. Så då måste jag i så fall få bort den facklan. Vilket är förmodligen ganska lätt att göra. Jag kan sätta facklan där och ett redstone block på ett block som är här sätt. Förmodligen. Och det hade nog inte pajat även om de uppdaterade. Så det kanske är bäst att göra det ändå. Men ja, jag är frustrerad. Hej då. Ja, vi har tagit och lanserat skyltarna nu. Och jag ska ta visa Discord till och med för det. Så här har vi tagit och lanserat ugnen nu och allting. Så vi skrev kartläggande AB och nu börjar sälja möbler i Targena Market. Våra första produkter är dessa två. Spisugn. Gå och köpa nu för 32 diamanter styck. Och la in den här fina bilden. Väldigt, väldigt proffsigt tagen av yours truly, fotograf Marcus. Nu har vi faktiskt vår första kund här, Matilda, som precis hey. Köpt dem. Hej, och du hey. Säger att du jag har kommer köpa alla. Du kommer köpa alla. Okay. Ja. Okay. Välkomna hem till mig. Jag köpte den här lägenheten för gratis. Ja. Ja. Att du äger den här lägenheten. För att jag äger lägenhetshuset, ja, precis. Ja. Och här sitter de. Ah! Två stycken bredvid varandra. Det är en sån här snubbe som har två ugnar istället för en grill. Vad fan var det någon sa? Ja, men du vet, den här är varmluft. Och den är en sån här vanlig upp- och nervärme. Varför har du ställt in båda för 20 minuters timer? Nej, det är, klockan är 20.00 hela tiden. Det var det du sa, Elias. Du tog det också som att det var klockan. Jag tog det som att det var timer. Men man kan ju se det som vad som helst. Jag hade ju önskat ha en som klockan alltid är 00 på, men alltså det är väl upp till en själv liksom. Men om du fick säga liksom, om du ville ha en till sån här med någon slags möbel eller produkt eller någonting, vad hade du valt då? Ja du, en skärbräda hade varit trevligt och en mikro här borta och kanske något annat sådär, nu vet jag, skitsak man bara slänger i hörnet bara. En skitsak man slänger i hörnet. Ja, exakt. Sån här, för mikro är planerat med skärbräda. En mixer eller något. Kanske. Sån här. Sån.
En blender. Ja, det är ju ganska omöjligt att göra i en tavla förmodligen. En tjock blender då. Det måste ju vara en meter liksom. Men det är Matta Axie här nu. Ja, jag är här. Hej. Vad fan ska du inte köpa men tavlan för fan? Jo, men jag fikar. Ja, vad fan, vi fikade ju min födelsedag för länge sedan. Nu, vad ger du? Vänta, har ni fikat för hans födelsedag? Ja, men då måste jag gå och hämta glass alltså. Nej, men vad fan, gå alla kunder. Fan, skitsamma. Elias, nej, men jag är fortfarande här, det är okej. Elias, varför var inte du en ugn i ditt hus? Jag har hört att de släpps nu, precis, i Tagen. Ja, exakt, men har vi, så här, vad heter det, personalria på våra? Ja, du kan ju klona hur de på hur mycket du vill. Men det var då så att man kunde klona dem. Nej, vad fan! Jag köpte ju dem där för 2 stacks. Elias kan klona hur man vill. Men har jag hörde att de gick och klona. Kartor på det, för jag kan ju sätta ut dem nu faktiskt. Jag har kartor på mig. Det är de som är över till och med, så du behöver inte klona dem. Finns det. Då ska vi se. Jag har lite nya papperskojar. Det här är lådor så där jag fyller med grejer jag vill skicka till dig. Oh, okay. Så det är skit helt enkelt. Du, en sak jag tänkte på också. För att lägga upp de här så måste du ha item frames. Det säljs i Targena Market, va? På övervåningen eller någonting. Det gör du. Borde inte det säljas på det. Undervåningen? Jag tror inte att det säljs på övervåningen. Du tror inte det säljs alls? Jag är osäker. För i så fall hade jag gärna velat lägga en till tunna bredvid här och sälja dem också. Är det förresten fortfarande inspelning? Japp, fortfarande inspelning. Vi håller på att sätta upp och möblera här. Okej. Matte, vill du muta din sked? Muta skeden fan. Ja, oj. Då får jag vänta lite här nu. Alltså du sätter dig på en redan ugn i ugn. Ja, men det ser man ju inte. Den är gömd. Nej, så det ser inte vad det är bakom. Ja, du. Fan, det ser snyggt ut här. Mm. Det är nästan så här för bra detaljrik jämfört med alla andra block. Exakt, det är så 16 pixlar gånger 16 pixlar. Så kommer det så 128 gånger 128 i ultra HD gånger 4 typ. Ultra HD, jävlar. Ja, det där är fan bra. Den är fel håll bara, right? Så jag och Elias ska ta och kolla nu hur kylskåpet ser ut. I alla fall ena delen här. Detta kommer vara spännande. Okej, okay, så vi har kylskåpet här, tror jag det ska vara. Men jag hade velat ha det på en utstickande del, så vi kanske sätter det här i sätt. Bara för att. Så vi tar en sån här klump här. Den här kartan är underdelen. Och den här kartan är överdelen. Så där. Ja, nej, fast det får vara ljusgrejen, ja. Ja, exakt. Så det är ju det som är nackdelen då, att man måste ha en riktig ljuskälla. Det är sant. Men vad heter det? Ja. Men alltså om man har en ljuskälla, vi säger på den nedersta, kommer den vara till ljus för att göra båda jämna, eller måste verkligen båda vara full sprut? Du behöver inte ha full sprut, men du behöver ha samma. Här, just nu så är det under och över, är inte likadana. Så om du har lampor på avstånd så kan du fortfarande få det samma ifall båda lamporna har exakt samma ljusstyrka där borta. Så det går att vara liksom mäckig med det. Men det bästa är ju bara att lägga alltså, någonting bakom. Eller bakom liksom, som lyser upp eller så. Okay, så ding ding. Och sen den här är över. Och den där är under. Sådär. Mycket bättre om man kollar rakt på. Man måste ju ha någon slags ljuskälla som sitter bra ifall man vill ha det perfekt liksom. Definitivt. Men jag tycker det ser skitbra ut. Men om vi skiter i ljuset specifikt och bara tänker på de här två tillsammans, jag tycker de ser hur grymma ut som helst. Det ser hur gött ut som helst. Och nu är det bara ett kylskåp också. Och jag tycker det här ser ut vad är rätt size. Så tänk dig när det kommer två sådana här, då jävlar tror jag det kommer se riktigt jävla bra ut. Det tror jag med. Man ser ju att det ska ju sitta ihop med någonting här. Ja, exakt. Alltså det här går ju, men det ser så mycket bättre ut med den andra så tror jag. Åh, för fan vad gött det känns som den är klar. Nu måste jag faktiskt ta och spela in lite grann. Om ni inte hörde vad jag sa där så sa jag, för fan vad gött att ha den här klar. Och det jag menar med det är att kylskåpet är klart. Och vi kommer alldeles strax ha premiär. Och vi har faktiskt, var det 3 pers som vill köpa det direkt när det kommer ut. Så vi har 3 personer som vill köpa det direkt när det kommer ut. Och de har inte sett det än, utan de vet bara att det har samma kvalitet, eller bättre kvalitet tycker jag, men
samma kvalitet ungefär som ugnen. Marcus. Ja. Kom här och kolla. Jag vill bara att du ska se våran competition som vi möter här. Ja, just det. Ja, så här är Targenias. Ej, det är first generation. Jag är stolt över den ändå. Ja, så här, det här var den som kickstartade. Alltså, vi säger inte att den är dålig. Den är bara extremt ful. Jag ska... Nej, jag bara ska. Jag håller med. Så det är som första mobiltelefonen. Den var ju liksom inte fin. Oh, jävlar, så det här ser grymt ut. Okej, nu måste vi fixa hyllan så vi drar ner hit. Ja, nej, jag kommer nog sluta sälja mitt kylskåp nu. TVn är nog den där jag kommer sälja, för den känns ändå så här. Den är väldigt stolt över. Den ser väldigt bra ut. Om han slutar sälja sitt kylskåp, boys, så kommer vi sälja mycket mer, för att det kommer inte finnas någon budgetversion. Det kommer bara finnas en rikmansversion. Det ser bra ut, den här ljusare. Budgetversion. Jag skulle kunna behålla budgetversionen för liksom så här. Crap, han ångrar sig. Okej. Ja, då kan ni dra igång hissen. Det är premiär här nu för kylskåpet. 1, 2, 3, 4. Ja, då åker ni ner. Ja, kör ner den här vägen. Adam kan guida er. Välkomna här. Följ med här bort den här uppgången här. Så kan ni följa med in i det här köket och se nya smart fridge. Ja, säkert. Men gud. Det är riktigt nice. Det där var fan galet. Gud vad fint. Och då är det 48 per par, sa du. Exakt, så du kan ju köpa vänster sida och du kan köpa höger sida, eller så kan du köpa både och. Nej, jag ska ha både och. Det är 48 diamanter per sida då. Ja. Då ska vi se, den passerar ut där. Fint. Ja, tack så mycket, Pau. Fast det inte var en bild på mig. Nej, men är inte det en bild på dig, den här vänstra längst ner här? Var inte du Super Mario i ditt förra liv? Ja, eller är inte du som ligger där på stranden? Ja. Ja, jag har sagt, är du som ligger på stranden där ju? Ja. Lite bränd. Här par. Så, nu ska vi se det. Sådär. Så, då har vi... Displayen varit riktigt bra faktiskt. Ja, det känns riktigt jävla bra. Den här har ju sett... Det finns lite easter eggs och grejer på displayen också. Ja, man är väldigt noga och kollar. Ja. Då... Känner du igen vem det är som ligger på stranden? Patrik. Oh, in reference, alltså ett vanligt, alltså privatköp från Kartläggarna AB hade 4 kartor kostat cirka 2000 diamanter. Exakt, så det betyder helt enkelt att på de här så måste vi tjäna ihop 2000 diamanter för att våra jobb skulle vara värt lika mycket som om du hade beställt en karta. Eller 4 kartor. Jag menar, jag tycker nästan sån här är lite roligare. För sån här, alltså, då får kartorna mer användning. Det är inte bara en karta, en beställning, utan det är mer consumer. Exakt, det blir att alla kan få nytta av det. Liksom. Ja. Men det var vad de kostar, 48. Ja, per 40, par. Ja, så här, 48 för ett kylskåp, så om du behöver bara två så. Jag ska ha båda två, jag är fan rikemans. Ja. Men det är det jag, flera av båda två. Det är det jag tycker... Senare kanske, men... Alltså det är det jag tycker är så coolt också med de här, för att om du bara vill ha en, då får du välja om du vill ha ismaskinen eller displayen. Så du får ett val liksom. Displayen borde ha varit dyrare, men... Vem var det som gick in i butiken? Eller är det någon som gick? Det var jag. Jag var tvungen att hämta en grej. Och stay tuned för mer grejer. Absolut. Ding dong! Är vi välkomna in? Vi kommer in redan. Ja, jävlar. Oj, jävlar du. Oh. Och du hade tillräckligt mycket ljus här för att få den rätt. Vi har faktiskt testat det lite grann också. Att ha en ljuskälla precis bredvid så här. Det är typ bästa sätt att disguisa strecket på. Det är fel mellan de här två. Ja, exakt. Så man ska ha en på den sidan också egentligen för att båda kylskåpen ska göra det. Men... Ja, det är lugnt. Matte fixar. Tillträde för ljudet. Vi går genom köket. Precis, hans är mycket snyggare. Men du har ju en svart baksida också. Ja, det fungerar också. Jag längtar tills han designar av mitt kök. Om folk vill ha så har jag lite complimentary white concrete här. Om du klickar emellan. Ja, liksom klickar du emellan precis så fungerar det. Och det är lätt här emellan de här liksom, det värsta brett.
Cool. Och det är ju jag också om någon... Fungera. Ja, du visste inte ens det. Cool. Nej. Nu blev Adam exalterad. Det är första gången jag ser det. Skitcoolt. Det är samma sak med kylskåpet. Hade du haft ett inventory här bak, kan du klicka emellan. Alltså öppningen av kylskåpet kan du klicka på, så kommer du öppna det. Och det är en annan sak vi märkte också är att om du faktiskt grillar någonting här, jag vet inte om någon har någonting att grilla, det kommer ju smoke ut ur ugnen. Det skojar med, det är skitcool. Exakt. Cool. Jo, jag märkte det direkt. Cool. Det borde komma smoke. Ja, det är det. Ja. Så brinner lite där. Det är det jag säger, vi är grymmare än vad vi tror. Kolla, han hade tagit en tv här också. Ja, exakt. Den ska vi också ta slut på. Någon... Hur då? Bygga en bättre. Hur köpte du ändå, eller? Ja, jag gjorde det. Så det var inte meningen. Men det var så fint. Har någon av oss tagit ut ur den totala summan från möbler? Tror inte det. Nej. Alltså nej. Jag tycker vi kan ha det liggande. Jag tycker också det. För att det känns gött att kunna se hur mycket vi faktiskt har fått in av det än så länge. Exakt, exakt. Jag håller helt med faktiskt. För jag har inget behov av att ta de här pengarna. Nej, inte jag heller. Nej, du har ju definitivt. Jag tycker det bara coolt att se hur mycket vi har tjänat. Jag är hur mycket är det här om vi räknar ut det? Det är en stack diamantblock. 768, så vi har snart tjänat ihop en av de här sex tavlorna. Vi har tjänat ihop vi har det. Jo, vi har det för att det är 500 på en, ja. Just det, så vi har tjänat ihop en och typ en halv. Ja, exakt. Det är ändå ganska bra för de första dagarna. Ding dong. Jag måste vara snabb som fan här så du kan gå och göra ditt jobb och smurra. Ding dong. Ja, hej. Ja. Jag har ingen aning vart fan jag ska lägga dem här. Har du tre ugnar? Ja. Och en spis? Fan. Är inte det väldigt udda grejer? Nej, för du vet många spisar nu för tiden kommer inte med en, alltså kommer inte med en ugn. Du kan ju bara köpa en sån här. Jo, men han har ju lagt dem som en sån här tetrisbricka, du vet, som är så här en sned tetrisbricka. Jag vet inte fan vart jag ska lägga dem. Har du inte plats för... jag har ju dem jag river ner något annat. Frågan är vad jag ska riva. Alltså jag kan ju bara riva... Kolla, det där ser ju faktiskt bra ut. Även om de ligger liksom sida vid sida. Precis. Hej Danne. Har du sett Ikea här eller? Vi har demokök här borta. Ikea? Demokök? Här har vi ju ugnen. Ja. Och sen har vi här borta, köket. Eller, ja, kylskåpet. Hej, nu, okej, nu får vi gå igenom det här. Vänta. Vad är frys och vad är kyl? Det väljer man själv. För att du ser att vardera sida har både en under- och överdel. Så köper du bara en del så kan du välja om du vill ha ismaskin eller skärmen. Och då kan du välja att ha över som kyl och frys under. Eller om du köper både och, då kan du säga att ja, ena är kyl och den andra är frys. Eller om du har kyl och frys under och över också. Okej, okay. Så att här kan man läsa in exempelvis en kalkon djupfryst. Exakt. Spara i 3 år till katastrofen kommer. Exakt. Och sen har du spisen här ifall det ifall man ska laga den här kycklingen då. Ja. Ja just det. Kolla. Jag tyckte det var lite kul här. Bara för att det här som är på kartan här. Ser bokstavligen ut som ett spöke som typ ligger och solar sig. Ja. Ja verkligen. Liksom. Jag vill nästan inte ta bort spöket. Alltså, handen ligger upp lite så. Ja men det är såhär, handen ligger upp lite syra. Så ligger han såhär gött så, och så ska det vara typ en liten sten här. Så han har ryggen på lite. Åh jävlar vad vi klarar med kartan då alltså. Jävlar. Jag ska bara trycka fram en kopia här. Och vi lät spöken vara kvar. Nu kan ni kolla hos spöken bara. Om ni åker upp just i luften högt upp. Och så kollar ni precis där. Oh wait, fick vi med den där linjen nu? Det där är inte bra. Det måste fixas. Åh nej, jag kan åka dit och fixa. Jag glömde lägga ut en rad med is. Ja, jag vill säga. Alltså kollar man typ härifrån så ser det här köket helt jävla, alltså sjukt ut. Om man kollar typ så här så ser man liksom kylskåpet, ugnarna och bordsgrejen liksom. Jag hade velat testa att göra så här. Att göra så att duken faller över. Jag har också tänkt på det. Jag ska se om den är... Tror kanten kommer göra så att det ser knasigt ut? Alltså det ser jättemycket ut som ett sånt här bord du kan fälla upp ena sidan.
Ja, det gör det. Ja, jävlar. Alltså det ser definitivt bättre ut om man bara har det på kortsidorna och inte på långsidorna. Då är det som att duken hänger ner lite. Ja, ja, som en duk är. Jag tycker faktiskt duken och tallriken faktiskt blir bättre än vad jag trodde att de skulle bli. Alltså se ut in-game. Ja, det trodde jag också. Det enda som är lite segt är hur de renderar det. Liksom att det, om man typ kollar här borta, det blir pixligt. Väldigt, det blir så här. Pixligt. Om man kollar så här ser det asgött ut. Men det finns ju ingen, alltså det finns ingen blur-effekt i saker som är längre ifrån. Så att det är liksom, ja, så det är samma sak med kylskåpet här borta. Allting blir jätte, alltså pixligt vid det hela. Men när jag zoomar in så blir det asgött. Det är typ det enda som är synd med det. Men jag önskar man kunde på något sätt fixa det, typ Optifine eller någonting. Det finns MIP-mapping här, va? Men om det hade fixat kvalitet, MIP-map-nivåer. Anostrofisk filtrering, den tror jag det är. Till och med. Men den går inte att dra igång. Eller kantutjämning fungerar inte heller. Ja, båda är avstängda. Så att det är väl bara för en ny variant. Ja, exakt. Jag för mig att... jag kommer ihåg den 1.15 previews kom in och sa nu funkar anostrofisk filtering. Och... Ja, exakt. För så fort anostrofisk filtrering fungerar så borde det fixa det här problemet. Så. Åh, jäklar. Man får en dessertsked med i packet också. Ja, exakt. Och en grå servett. Nej, den där är inte grå. Allting annat är grått förutom den där servetten. Va? Vad är den för färg? Den är lila. Jaha, okej. Okay. Jag tyckte allt såg grått ut också. Alltså! men ja, det andra är grått också. Men, vi satt och diskuterade hur länge som helst. Vad ska den här duken vara för färg? Alla sa grå, men jag hatar grå bara för att det finns ingen färg. Så jag la till en enda grej jag kunde lägga till som har färg i allt där. Bara... Och så kommer du och bara, fint för en grå servett. Fan, ja. Fan. Ja, det... Nej, den är så jävla lila det kan vara. Du ska se mig när jag går på ett tåg och regeln är så här. De gråa sätena är obokade och de gröna är bokade. Alltså jag är som en jävla höna som är helt så här dum i huvudet. Liksom springer omkring och bara yrar. Ja, det ser... Alltså den ser nice ut, men när man ser den från sidan så blir den väldigt... Ja, exakt. Och det är anostrofisk filtrering som förstör det där. Det finns inte i Optifine just nu, men det kommer i den klara versionen av Optifine. Att det kommer blurra det lite grann på avstånd. Okej, okay, för men, det ser... Jag får nästan ont i ögon. Ja, det är det som är lite synd med det just nu, men det kommer fixa sig. Jag tycker när man kollar liksom... Om man skulle haft lite upphöjda stolar här. Om man satt på en trappa eller någonting. En half slab upp liksom. Ja, det är riktigt snyggt ut. Eller om man kollar på just sin tallrik, då ser det också bra ut. Men, jo, men jag tyckte man... Ja, exakt. Om man kollar bara på sin tallrik ser det snyggt ut. Alltså, jag köpte ju bara 3 nu, men... Så du är nöjd kund? Jag är jättenöjd kund. Jävlar. Men inga tallrikar? 1674. Ja, det var det. Det tycker jag inte. Och vi behöver upp till 4000 nu. Ja, exakt.